Hej, jag heter Mikael Lindström och jobbar till vardags med SEO på Outrider. Jag och min bror Peter har gjort en matsajt som tacklar vardagsproblemet: vad ska vi äta nästa vecka? Vi är båda småbarnsföräldrar och då vill man gärna ha lite variation och samtidigt göra enkelt att bestämma. Så att istället för att ha, som de stora matsajterna, massa kategorier, massa recept, så har vi förenklat det. Så vi har kyckling, kött, fisk, korv och vegetariskt. En för varje vardag i veckan. När du kommer in på allt om recept så slumpas det fram ett recept i varje kategori. Så helt enkelt så har du, din färdiga matsedel från början. Vill du ha någonting annat så är det bara att du slumpar om startsidan så kommer det nya recept. Du kan gå in på en enskild kategori som kyckling här. Du kan sen titta vidare på de recepten och se då ingredienser och beskrivningen. Eftersom vi inte kommer ha alla recept på våran sajt så har vi även implementerat att här till exempel har sökt på kycklinggryta där vi bara ett recept. Och då visar vi resultat från externa receptsajter, de största matsajterna på nätet. Självklart är sajten mobilanpassad också. Tack för mig! Tack!